Jonah, it was you. Ja. Så vi ska paddla kajak här i Mekongdeltat, höll jag på att säga, men Acheron-deltat. Så här ser det ut här i början. Det rör sig lite långsamt. Kan man nog flyta med. Här, två kanoter. Good morning again. My name is Tassos. I'll be your guide for the tour. We're about to kayak in Acheron River. Difficulty level 1 for beginners. Really, really easy, okay? Most of you don't have any experience, you're beginners. You said you have experience with rides, rivers, and... okay, maybe a little bit of experience, but you will be fine. Okay, if you tried it once or twice, you will be good. Everybody knows how to swim? Okay, good. Let's start with the basics. These are the kayaks that we use. They are called sit-on-top kayaks, because we sit on top of them, obviously. Är det våran kajak? Får jag inte börja ner här? And this on the right side. Yeah, you can go to the right if you want. Fast, and you will be fast. Yeah. So what will you do? Some of you come to the left. Here. If you want to guide in the middle, you will go with it. Yeah. Åh, fint. Nu är vi framme vid. Kan vi paddla lite så stannar vi och väntar på dem. Ja, det här är swampen. Det är ett kräftmarken. Delta. Ja. Of course. Oh, thank you. No problem. Ja. Vad händer? Ramlar de? Nej. Det lät som de ramlade. Oj, sorry. Jag tappade tak. Nej, men vi får stanna om vi känner oss osäkra. Det är någon som hamnar på efterkälken. Vi kan ju inte splitta upp hela gruppen. If you're heading to the obstacle, lean to it. Ja, lean to it. Vänta nu. Jag styr lite. Ska vi titta hur det går från andra? We have do it a lot. Ah, you're experienced. Yeah. Nah. It's Sweden in Asia and everywhere. Ah. Heya, heya! Yay! Ja, det är varmt här. Den lilla jackan. Vilken gullig. Ja, nu drog han. Tjup. Perfect.
Acheron River by kayak. Nice. Acheron River levererar. Ligger och solar här sköldpaddorna. På strandbanken. Turtle! You're the new guide. Yeah. Yeah. Leonardo. Carola är min chaufför idag. Det är mycket sköldpaddor. Fågelbon som de bygger i träden här som hänger ner i lerklumpar. Do you do this every day or? Yeah. Every day? Yeah. Luxury. Acheron comes from two words. Achos, that means sadness. And Troy, that means current. Sadness flows in the river. They say that flows, Charos, who's carrying the souls of the dead people until the gate of the underworld. Only three people passed the river alive and went to the underworld. The first one was Hercules. Hercules. Det här känns som att vara nere i Rayong där nere ungefär. Då börjar vi närma oss, undrar om det är End of Game, kolla bergen. Då börjar vi närma oss havet här. So, we made it to the ocean. Acheron River.